Välkomna tillbaka till 5 minuter. Vi har träffat vallokomotiven, vi kör vidare och träffar fler kända politiker. Idag har vi med oss Veronica Palm, välkommen hit. Tackar, tackar. Från Linköping, känd från SSU, idag ordförande i Stockholms partidistrikt och vice ordförande i socialförsäkringsutskottet. Nu tycker jag att vi börjar med Stockholm, för det känns viktigt. Och vi vet att det är många som tittar på det här som oroar sig för att bli Stockholm sänket när landet verkligen gör ett bra val. Vad ska du göra för att se till att Stockholm gör ett starkt valresultat? Så jag tror att det helt enkelt handlar om att prata med stockholmare. Det är inte, alltså stockholmare är inte så himla annorlunda än andra människor. Däremot så har man lite andra förutsättningar i livet. Man har längre resväg, man är mer beroende av kollektivtrafik. Man har en otroligt hög valfrihet i vården och behöver också få kvalitet i vården och vård efter behov. Man är oftast inflyttad som jag. Man har inte far- och morföräldrar, kanske inte syskon, så man har större behov att barnomsorgen funkar, att man också har barnomsorg på obekväm arbetstid. Så egentligen så är inte Stockholm, alltså stockholmare är som folk är mest, men däremot så behöver man tala om tydligare att lösningarna för stockholmarnas livsproblem och livspussel och att få livet att gå ihop. Det är en bra socialdemokratisk politik. Men idag så tycker de inte det till stor del, utan det är Miljöpartiet som är partiet för dagen i Stockholm. Varför tror du det är så? Jag tror att Miljöpartiet har lyckats med att ge bilden av att man både vill ha en sammanhållen stad, en stad som håller ihop och ett land som håller ihop, men också att visa att man är framtiden. Att visa på att ge möjligheter. Och där tror jag att socialdemokratin är lite förknippad med det gamla. Och det tycker vi är bra, för vi har gjort en massa bra saker. Men vi måste också visa att vi vill mer. Att vi vill bygga möjligheterna av Stockholm. Men när vi nu tittar framåt och vill bygga möjligheterna av Stockholm faktiskt tillsammans med Miljöpartiet, så har vi lagt en rödgrön budget ihop. Och när jag läser de här borgartidningarna, Svenska Dagbladet och Dagens Nyheter, så utmålas den som Stockholmsfientlig, den rödgröna budgeten. Ja. Kommentar? Ja, alltså det är klart, om man med Stockholmsfientlig menar att vi tycker att den som tjänar över 1 miljon faktiskt kan få slippa jobbskattavdraget och få använda de pengarna till bättre saker. Eller att den som har en villa för 7 miljoner, för de finns flest i Stockholm, faktiskt ska betala lite fastighetsskatt. Ja. Däremot så är det ju så att stockholmarna har ju ett högre lönesnitt än resten av riket. Så en höjning av ersättningstaken i sjukförsäkringen och i A-kassan är ju framförallt riktade mot stockholmare. Så att också den som är 35 år, har 2 barn och bor i en ganska dyr bostadsrätt i Liljeholmen också kan få ett skydd i sjukförsäkringen eller i A-kassan. Men Veronica, när vi pratar om den rödgröna budgeten så har vi haft en jättedebatt som du också har varit involverad i om sjukförsäkringarna. Och när kvällstidningarna skriver så mycket som de gör, då vet vi att det finns en orsak. Folk har varit upprörda. Nu måste vi ha någon slags avrundning i debatten, och jag vill att tittarna ska få reda på vad är skillnaden mellan den rödgröna politiken som kommer nu och den blå, kalla, kan vi säga, politiken som diskuterades så mycket? Ja, det är egentligen ganska enkelt. Skillnaden är att med en blå politik, vi har sett effekterna av den, så handlar det om utförsäkringar, om dogmatiska tidsgränser, om att rycka pengarna från folk. En tro på att människor faktiskt blir friskare för att man gör dem fattigare. Och det är lika korkat som att det kommer fler jobb för att man sänker A-kassan. Det funkar inte, det är dålig politik, men det är också en ovärdig politik för ett välfärdssamhälle. Och mot det, ja, precis, så står en rödgrön överenskommelse sedan i januari. Där vi säger att vi vill ha en individuell bedömning. Människor är olika. Alla människor ska ha rätt till aktiv rehabilitering för att snabbt komma tillbaka till arbete. Men om du upptäcker att du får en sjukdom, så ska du under tiden du är sjuk kunna koncentrera dig på att bli frisk. Inte behöva oroa dig för om du ska kunna betala räkningarna i slutet av månaden eller om ungarna måste sluta med fotbollsträning för man inte har råd. Och det är den stora skillnaden. Vi tror inte att folk blir friskare för att de blir fattigare. Vi tror man behöver rehabilitering och aktivt stöd. Och du ska behålla människovärdet. Och människovärdet pratar vi om i en fråga som vi ställer till varandra nu. Vad är ett rikare liv för dig? Rubriken är Möjligheternas land. Hur illustrerar du den frågan? Och har du kanske tagit med dig någonting? Kanske har jag tagit med en liten sak här i min lilla ryggsäck. Jo, så här är det. Att jag besökte för flera år sedan, så besökte jag Dar es Salaam och en förlossningsklinik i Dar es Salaam. Jag träffade kvinnor som hade för tidigt födda barn, som inte kunde amma,
De flesta av dem visste de skulle dö. Några av dem försökte man att mata med bröstmjölksersättning som man inte kunde hantera, som man spädde ut med dåligt vatten, vilket har ökat spädbarnsdödligheten kraftigt. Därför har jag tagit med mig en sån här liten nappflaska som man använde för att ge ersättning i. Jag gjorde det med mina tvillingar som jag inte kunde amma. Och det symboliserar för mig möjligheternas land. Där vi har en lägsta barnadödligheten och mödradödligheten. Inte för att vi är ett rikt land. För det finns rika länder som har hög barnadödlighet och mödradödlighet. Utan för att vi har en generell välfärd. För att vi har mödravårdscentraler och barnavårdscentraler. Och för att vi möter alla barn, oavsett om de är rika eller fattiga. Alla mammor, oavsett om de är rika eller fattiga. Får möjligheter att växa upp och leva i det här landet. Ett land helt enkelt där barnen begraver sina föräldrar och inte tvärtom. Det är möjligheternas land, ett välfärdsland, enligt Veronica Palm, dagens gäst, som vi tackar. Och vi ses här igen i små klipp i 5 minuter. Vi ses och hörs.